Jag är uppväxt i en kristen familj, men tidigt i mitt liv så valde jag bort den kristna tron. Som barn var jag väldigt osäker på mig själv och gjorde allt för att passa in. Det följde mig i tonåren och istället för att vara mig själv så försökte jag hitta min identitet på andra sätt. Jag bar på mycket hat och bitterhet mot människor som hade gjort mig ont. Jag började hänga ute sent på kvällarna och kom så småningom i kontakt med cigaretter och alkohol. Under gymnasiet så började jag festa och testa på droger. Och det ledde till att jag började skolka från skolan, vilket sen ledde till att jag inte fick några betyg när jag gick ut gymnasiet. Jag låtsades som att jag inte brydde mig om något, men på insidan så kände jag mig så misslyckad och värdelös. Det enda som kunde dämpa de känslorna var alkoholen och drogerna. Mitt liv blev mörkare och jag började få tankar att ta mitt eget liv. Ingen visste egentligen hur jag mådde för jag stängde in allt på insidan. Mitt i allt så fick jag ett jobberbjudande av en gammal vän till min familj som hade eget företag. Jag fick prova på jobbet och blev anställd bara efter någon vecka. Jag började jobba på hans företag och vi började umgås på jobbet och tog några luncher då och då. Jag började få förtroende för honom och öppnade upp mig hur jag egentligen mådde på riktigt. Han kunde relatera till mig och började berätta om sitt liv och hur han hade brottats med missbruk och självmordstankar och självmordsförsök. Men sen berättade han att vändpunkten i hans liv var när han tog emot Jesus och då blev han fri från allt mörk. Vi pratade en stund efter att han hade berättat sin livshistoria och han avslutade med att säga: Jesus är din räddning från allt mörker. Efter det samtalet så snurrade en massa frågor i mitt huvud. Om det som han sa var sant och om det var sant, vad skulle alla tro mig om jag skulle bli kristen och ta emot Jesus? Jag fortsatte leva mitt liv som vanligt och med festandet och knarkandet. Det ledde till slut att jag fick sparken efter jag misskött tider och skolkat från jobbet. Han ringer mig och berättar detta fast med en god ton. Och han säger i slutet av samtalet att om jag någonsin behöver något eller bara vill hänga och prata så finns han tillgänglig. Efter jag fick sparken så fortsatte jag med festandet och knarkandet. Jag hamnade hos kronofogden och har ingen motivation till någonting. Efter ett halvår så befinner jag mig i min lägenhet med glassplitter över hela golvet och tårarna rinner. Jag kastar mig på golvet och ropar på Gud att han ska hjälpa mig från detta liv, för jag orkar inte mer. Då kommer min gamla chef namn upp i mitt huvud, så jag tar fram mobilen och ringer honom mitt i natten. Han svarar direkt och frågar vart han ska plocka upp mig. Vi åker iväg i hans bil och sitter och pratar på en parkering. Jag berättar då för honom att jag inte orkar leva mer och jag har helt gett upp på livet. Då säger han till mig att jag ska följa med till kyrkan nästa dag. Jag bestämmer mig för att följa med. Och efter mötet så går jag fram och tar emot Jesus. Sekunden jag gör det så känns det som ett ton lyft från mina axlar och jag kan äntligen andas. Där och då fick jag uppleva att Jesus var på riktigt. Efter jag gett mitt liv till Jesus så har jag blivit fri från allt hat och mörker och alla självmordstankar och ett skenande missbruk. Jesus fyllde mitt hjärta och jag gick från hat till mörker till kärlek och frid. Idag så jobbar jag på en skola som klassföreståndare och slöjdlärare. Ett jobb som ger mig möjlighet att ge tillbaka det som Jesus har gett mig. Jag är förlovad och jag ska gifta mig och min framtid ser ljus ut. Jesus har verkligen upprättat mitt liv och jag har honom att tacka för allt.